Den här stenen är från Yangtze-plattformen i Kina. Som är en gammal havsbotten då. Ja, i den här nya studien så har vi rekonstruerat flödet av extraterrestriskt material. Alltså material från rymden som har landat på jorden genom jordens historia. 500 miljoner år bak i tiden. Det regnar ner material från asteroidbältet och kometer till jorden. Det har gjort så sedan jordens begynnelse. Och det här materialet det landar på havsbotten. Och vi tar upp gammal havsbotten, löser upp den och sen får vi ut det här materialet. Och så kan vi kika på det och rekonstruera flödet. Ja, då ska den här lilla godingen in i syrabad. Och det här är ett dragrum där vi gör just den processen. Ja, för att visualisera vad som då händer i den stora 500 liters tunnan har vi gjort en liten mindre variant här. När vi ska sänka ner vår kalksten från Kina i syran. Och kvar kommer bara vara lermineral och lite kisel. Och våra korn som vi är intresserade av. Mineralet heter kromit och extremt motståndskraftigt. Så den klarar både den här syran och andra syror som är mycket starka som flåvätesyra och svavelsyra och så vidare. Ja, det är ett helt smörgåsbord med information i de här små kornen. Vi tittar på elementsammansättningen, vilka grundämnen de innehåller. Och med ledning av det så kan vi säga vilken typ av asteroid till exempel de kommer ifrån. Det här är den första rekonstruktionen av vilken typ av meteoriter som har fallit ner på jorden i jordens forntid. Vi har visat att gängse modeller kring för hur man tror meteoriter kommer till jorden och varifrån de kommer inte stämmer alls. Så under 500 miljoner år har vi haft nästan exakt samma flöde med ett enda stort undantag. För 470 miljoner år sedan så hade vi en enorm ökning av material. Och det här rör sig från en stor smäll i elkondrit, kroppen kallas det. Det är det enda undantaget, annars har det varit helt jämnt flöde under 500 miljoner år. Med våra resultat, våra väldigt förvånande resultat på många sätt och vis, så talar allting för att nästan alla de stora kropparna, en väldigt stor andel av de stora kropparna som har slagit ner på jorden och som kommer att slå ner på jorden, kommer från ett litet område i asteroidbältet. Varför de kommer just från det här lilla området, det är en gåta.